Hej Skogsforum! Idag är jag utanför Mullsjö hos ett företag som heter Engtex. Det kanske är relativt okänt i skogskretsar, men ni förstår vad som görs här inne i lokalerna bakom mig. Så kommer ni förstå att det är ganska viktigt. Här görs nämligen sågskyddet till en betydande del utav de sågskyddskläder som används utav bland annat Stihl och Husqvarna och andra tillverkare. Själva skyddet som finns som gör att kedjan stannar, det tillverkar man här inne. Det klarar sig. 20 meter i sekunden.